Såla där då. Okej, välkomna, välkomna. Jag har med mig ett helt gäng här. Ni är så fina, så fina. Jag är på, om jag kommer ihåg, Icy Volcano. Servern med Princess. Och jag tänkte att jag ska göra en liten video där jag pratar om 10 saker som man kan göra om man är uttråkad. Det är ganska många som är ganska uttråkade när de spelar SSO, just för att de har gjort det mesta eller att man helt enkelt bara har tröttnat på det man gör. Men jag tänkte bara gå igenom 10 grejer som jag kommer på vad man kan göra. Vissa av de här grejerna, eller inte vissa, men en del av grejerna såklart, är ju svårt att göra om man har gjort alltså allt i spelet. Det är jättesvårt att göra vissa av sakerna. Ni kommer förstå varför. Men förhoppningsvis så finns det ju några saker som du kanske inte har gjort helt klart i spelet, även fast du kanske tänker dig att du inte behöver göra mer eller ska göra mer. Men ja, vi får ta reda på det här tillsammans helt enkelt. Men vi sätter igång. En klassisk sak som man kan göra på stallet, eller på så här, på Jorvik, det är ju att samla JS, alltså samla Jorvik Shillings. Det gör du ju genom att göra dagliga på SSO. Och här har vi ju till exempel då, åh nej, jag hänger vatten. Och det gör man ju då till exempelvis när man gör stallsysslor. Det finns ju på alla stall förutom i Dandal. Där finns det inget öppet stall som man kan jobba i. Alla andra hemstall har ju liksom en sån här del där man kan fippla och pyssla och ordna liksom. Och då kan man ju göra det. Alltså om man känner, för det, alltså så här är det ju. Jag tvivlar ju väldigt starkt på att det är någon kanske det finns, men det är väl ypperst sällsynt att man har alla kläder i hela spelet. Jag tror faktiskt inte att det ens är möjligt, för att jag menar, det finns väl ingen plats i garderoben för alla klädesplagg. Det är bara en vild gissning, men jag har en känsla av att det inte riktigt funkar så. Så att det finns ju alltid saker att köpa i spelet. Alltså du skulle ju kunna köpa på dig en obscen mängd med typ hö, om du vill. Om du hade velat. Men det var ju då en sak till exempel. Samla JS. Du kan ju samla JS genom att göra stallsysslor. Du kan samla JS genom att göra dagliga. Vi kan ta till exempel med fröken Fräken här. Vi ska se. Här till exempel Julie. Hon vill att man ska kratsa hovarna. Nej, borsta hästen i morgonstallet. Prata sen med Julie. Ibland kan man kratsa hovar också. Då får du 15 Jorvik shilling. Och så får du 25 poäng till Bobcats. Så att det finns ju såna här uppdrag lite här och lite var. Du får ju JS när du levlar också. Jag kan springa och prata med Tern här. Ska vi se. Till exempel, man kan ju levla. Då får du 20 JS. Du får 125 XP till hästen. Och du får 100 med ryktet. Och sen om vi ska göra hennes dagliga, då får jag 15 JS och 40 med Bobcats om jag fotar det här spåret då alltså. Så det är ju ett litet sätt att få in lite JS. Sen så kopplar det här samman till min nästa punkt. Levla. För det mesta så finner ju folk det svårt att hitta motivation till att levla. Delvis för att vi har gjort de här banorna typ 75-11 gånger. Men också för att man tröttnar. Och det är inte så konstigt, tror jag. Alltså, jag har själv tröttnat. It's not a weird thing liksom. Men levla finns det ju alltid att göra. Nu var det ett tag sedan jag gjorde en sammanställning, men alltså ni ser ju hur många banor det finns. Vi ska kolla här också. Här är ju alla banor. Alltså det är ju ganska många. Så att levla kommer man ju alltid liksom kunna göra. Och med att levla, alltså det jag tycker är roligast med att levla, det är ju inte att levla per se. Alltså att just levla tycker inte jag är jättekul. Men jag tycker att det är jättekul att göra levlingsslingor, att räkna ihop hur många XP jag kommer behöva för att få upp en häst till en viss level, vilka banor som går snabbast att göra för att komma upp i den poängen. Alltså lite så. Så jag tycker att det är kul att göra levlingsslingor. Inte så mycket att levla i allmänhet. Men liksom, vi gör banor och
komma på den bästa vägen och lite så här. Så det är också en sak man kan göra. Man kan levla och göra levlingen lite roligare än att göra typ allting. För det kan ju klart sluta med att man gör allting, men jag tycker om att börja litet, typ börjar med en del av kartan. Jag börjar med skördebygden, by the way, typ. Och så när jag har gjort allt det så är det så här, okej, men då går jag över till Mistfall. Och så gör jag alltid Mistfall i Redwood Point och Wildwoods. Och när jag är klar med det så går jag över till Gyllenbladet, så att man liksom tar antingen sektioner eller att man gör en hel slinga liksom. Om du har en häst som redan är färdiglevlad så kan man alltid starta en resultattävling. Det vill säga att du kör de här banorna som du brukar levla, fast utom tävlan så att säga. Och det här tycker ju folk är roligt att göra för att hamna på topplistorna. Jag kan ju inte någonting om det här som du kanske ser. Men det kan vara ganska kul att resultattävla, inte liksom egentligen för att hamna på topplistan, även fast det är en fin bonus, men för att hitta nya vägar, hitta genvägar, hitta senvägar och bara liksom, ja, men ha kul med banorna. Nu är jag inte en sån person som tycker att det är speciellt kul att levla. Alltså jag tycker att det är ganska monotont, men jag kan tycka att det är lite kul ibland att köra en resultattävling bara för att se hur bra man kan en bana. För att om man kan alla genvägar och grejer, då kommer det ju bli hur enkelt som helst när det är dags att köra levlingen, alltså på riktigt sen, om du redan vet vart du ska liksom. Okej, nästa grej här nu då. Vi har hängt i Morland under en väldigt stor del här, men det är lite del av poängen. Vi ska titta i journalen. I journalen, jag vet att den har blivit lite bortglömd tror jag, men det är delvis för att jag tycker inte att den innehåller så mycket viktiga saker. Men en sak som finns i den här är ju prestationer. Prestationer, det är saker som Star Stable har lagt in som små, vad ska man säga, små mål till en spelare. Så till exempel, slutför Morland-championatet, slutför Gyllenbladstallet-championatet, slut för Fairgrove-championatet till exempel. Så när den är guldmarkerad så här, då betyder det att du har genomfört det. Här har jag en som jag, här är väl några som jag inte har gjort. Slut för väderkvarnstävlingen utan att hoppa. Okej, okay, let's do it. Så fint med alla fjärilar här. Okej. Vi ska alltså genomföra väderkvarnstävlingen här då utan att hoppa. Jag kommer behöva spela med piltangenterna för att jag kommer inte kunna låta bli. Åh gud, jag håller på att tappa min telefon. Okej. Jag ska inte hoppa, inte hoppa, inte hoppa, inte hoppa. Alltså jag vet inte ens om jag kommer klara det här. Det här är alltså en av prestationerna som man kan göra. Jag ska vara helt ärlig, jag visste inte ens att den här fanns. Och det är det här som jag tycker är lite roligt. Alltså att man kan hitta såna här grejer som man egentligen inte har tänkt på, tror jag. Som typ att köra den här tävlingen utan att hoppa, för det får man ju poäng för i den här prestationsboken. Sen så finns det finns ju jättemånga prestationer. Och jag fick en idé till en ny video här när jag bara ska göra prestationer. Det är en jättekul idé faktiskt. Okej, då ska vi se. Det går ner för Lady Dawn Cloud här. Hon ligger i ledning. Det verkar gå bra för henne. Kan vi se om hon hoppar? Åh gud, åh gud. Oj, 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 nu tar vi det lugnt. En grej i taget. Så. Alltså jag är så van, man är ju så van att hoppa. För att Armedus. Man är ju så van att hoppa så att det är svårt att låta bli. Jag är envis, jag vill hoppa, men jag ska inte. Typ det här, och det här är en sån bra väg. Åh nej, jag får inte hoppa. Nu ska vi se om jag får den här prestationen nu då. Ska vi se. Ja! Kolla! Fantastiskt! Då fick jag prestationen slut för väderkvarnstävlingen utan att hoppa. Hitta och slutför den dolda stjärntävlingen, avsluta ett championat medan du har på dig första platsbandet för det championatet, stämpla kontrollpunkter. Alltså det finns så många. Tävla i championat, en grupp
hjälpuppgift. Ja, så det finns en hel del att göra tillsammans. Vad är det här? Fånga en rödspätta. Och det är fiske! Åh, oh, gud. Vi ska se om jag kan få till det. Oh, yeah. Fotografera. Och kolla, nu är hela gänget här. Fotografera. Vi har ju det här underbara fotoläget att använda oss av. Jag spelade Star Stable på den tiden när det inte fanns en fotofunktion så här. Så då fick man ta bilder med print screen och sen klistra in bilden i Paint och sen spara den. That was the good days. Nu så kan man ju faktiskt ta bilder som en liten SSO-fotograf. Och jag tycker att det är jättekul att göra bilder som ser ut att vara tagna av alltså en tidning. Så jag brukar så här, man kan ju googla på typ så här Höks magasin och så försöker man göra en likadan bild. Det kan jag tycka är jättekul. Och sen så publicerar jag dem på min Instagram till exempel. Det tycker jag är jättekul. Och jag vet att det är flera som själva har det här som en stor del när de inte har något annat att göra. Nej, men då tar jag och fotar lite grann. Och gör det snyggt och fint liksom. Hello everybody. Och gör det snyggt och prydligt liksom. Och jag kan helt hålla med om tjusningen där. Och liksom inte bara att man kan ha, nu ska vi se, inte bara att det är med häst och ryttare, utan här kan man ju faktiskt också vara vildhäst. Det kunde man inte på min tid heller, då fick man bugga. Men nu kan man ju faktiskt vara vildhäst. Så att man kan ju ta såna här snygga, här stod ballongen förut by the way. Man kan ta snygga hästbilder bara. Och gud vad gullig han var. My lord. Man kan ju ta såna här bilder liksom. Happy dappy. Nu ska vi, jag vill ha fokus på dig my love. Gud vad gullig den blev. Åh, liten gullabebbe. Åh. Och så gänget här i bakgrunden. Gud vad arg han är. Det var en jättegullig bild. I love it. Gud, jag tyckte faktiskt om den här bilden, vad roligt. Ah, ja. Helt unironically. Är ni också vildhästar nu? Ja, nu var ni också vildhästar. Ja, så att fotografera tycker jag absolut är en av de roligaste sakerna. Och det kan man ju göra vare sig man har alla uppdrag kvar eller inte. Jag insåg precis att jag inte lämnade in tävlingen. Okej, välkomna hem till mig. Nu kommer nästa punkt här och den tror jag att vi alla inte tycker så mycket om. Eller så gör vi det, who knows. Organisera sin garderob. Det här är något som vi alla kämpar med tror jag. Inte alla kanske, men de flesta. Det här är ju som sagt mitt extra konto, så det här är ju inte organiserat för 5 öre. Vilket jag kanske egentligen skulle behöva, men jag försökte, okej? Okay? Det är lite hattar eller lite tröjor. Ni ser, I gave it a try. Men vi kan väl göra en liten snabb sortering här. Vi kan starta en ny flik här bara för att göra det kul. Det här är ju en grej som jag vet att många är relativt besatta av. Det här med att hålla ordning och reda. Och jag är väl lite så också, men jag är också lite för lat. För att orka hålla koll, liksom. Jag vet inte, det kanske är, jag tror att det är universalt och hallå, ursäkta. Jag tror att det är ganska ömsesidigt från flera spelare. Men jag gör mitt bästa faktiskt för att hålla det fint och rent. Sen så lyckas jag ju kanske inte alltid speciellt bra med det. Men det är en annan. Jag har fortfarande julönskningar kvar här liksom. Jag... Åh, en massa kaffe med mjölk har jag också. Så att jag skulle vilja bli bättre på det. Men å andra sidan så om jag hade varit bättre på det så hade jag inte haft möjlighet att göra det lite då och då när jag är uttråkad. Så da-da! Win-win for everybody. Då ska vi se, nu ska vi lägga undan den. Och den där. Jag vill ha mitt te i väskan faktiskt. Men dig behöver jag ju inte ha med mig. Vi lägger dig där och där. Och jag har ju fiskespöt med mig. Men vart är Bettan då? Jag kanske inte ens har fått, jag tror inte jag har fått gamla Bettan än på det här kontot. Ouch.
Ah well, sortera garderob i alla fall. Det är en ganska vanlig grej som man nog kan få göra ganska mycket om man är lika slarvig som jag. En annan sak som är kul att göra, det är att bygga rykte. Här ser ni att jag är inte färdig med trädgårdsryktet på det här kontot. Det är ju därför, eller därför och därför, därför har Björn den här lilla, det här lilla hjärtat ovanför sig. Och det gör jag ju genom att göra de här. Supergödsel i Agnetas Lund, ogräs i Bernasens Rabatt, rens ogräs i Agnetas Lund. Genom att göra de här sakerna så får jag ju rykte. Och de här 75 skulle jag få här till exempel. Och om jag går in på ryktet här då. Här har vi ju, ja men kolla han var ju här, vingårdens trädgårdsmästare. Då har jag alltså, jag kan inte räkna matte. Men jag har en del kvar till 3000. Och när man kommer upp i nivåerna här, det står ju faktiskt här nedanför. Man kan bli vänlig, neutral, det är när man har startat en fraktion. Vänlig, gillad, populär och beundrad. Beundrad, det är ju när man har uppnått maxnivå liksom, av ryktesnivån. Som Bobcats här till exempel, 6000. Jag vet inte, det står alltid 6001, I don't know why. Men 6000 är ju max. Och när man kommer upp till 6000, då har man liksom, då har man maxat det ryktet. Men som ni ser så har jag ju ganska mycket här som inte är maxat. Och det kan man ju liksom alltid jobba på. Det är en stor, stor, stor del. Jag ser här nu att jag har jobbat med det här ryktet nu i veckan. Och nu ser jag att jag har bara 5 XP kvar till nästa. Så att vi drar till Redwood, oj, till Redwood Point. Så ska vi göra klart det, eller boosta upp det ryktet lite grann. Okej, då ska vi se här nu då. Hello, hello, hello. Då tar vi och gör en... Vi gör banan här, det räcker. Då får jag 100 poäng. Jag behöver bara 5. Oj, oj, oj. Jag undrar när SSO kommer få väder. För senaste uppdateringen var ju att vi kan ställa in vilken tid på dygnet det ska vara. Vilket jag, by the way, älskar. Alltså hur coolt är inte det? Det är ju helt sjukt vilken funktion det är. Jag förstår inte varför inte fler klarar av sig av lycka. Jag menar så... Det är en... Men jag måste göra det bara för det. Alltså... Jag kan, klockan är 9 på kvällen när jag spelar in det här. Och jag kan spela som att det vore dag. Alltså det är så uppfriskande. Det känns så skönt. Speciellt när jag ska spela in filmer och grejer. Då är det ju svårt annars. Nu ska vi se. Ja! Och då förvandlades den till ett utropstecken. För mitt rykte har förbättrats. Min nya ryktes, den var ju omtyckt. Vilket jag antar är gillad då. De har... Ja, precis. När man är 1500, då är man gillad. Men tydligen så heter det omtyckt nu för tiden. Ah, ja. Same, same. Potato, potato, som vi säger. Jajamän, vi är i Månskärby. Där jag har ett uppdrag. Varför har jag ett uppdrag här? Ja, det är Pamela, okej. Okay. Jo, vi ska gå vidare till nästa punkt. Det är gömda platser. För det finns det en del av på Jordvik. De hittar du genom att klicka på kartan. Och så står det upptäckta platser här bredvid kartfliken. Här ser du då de här platserna som du har hittat i Star Stable. Och längst ner i den här listan så finns det några som är gråa. Och det här är alltså platser som du inte har upptäckt. Det står hemlig plats, uråldrig grotta. Det är både nära och långt bort från Morlands stall, bla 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 bla, Svanstoppstallet och bla bla. Så att de här platserna är ju inte svåra att hitta, det kanske de är, men det här är alltså platser som man inte har kommit till än. Och vissa av de här går inte att komma till, vissa av dem går. Så jag tänkte att vi ska ta oss till skymningstemplet här, för det vet jag vart det ligger någonstans. Men jag har inte kommit dit med, den här, med det här kontot. Så, skymningstemplet då, då står det, vem templet var tillägnat är det ingen längre som vet. Och det här templet då, det är alltså, nu ska vi se om vi kan, det där är templet.
Skymningstemplet ligger uppe på kullen där. Så där ser det ut. Och vi ska helt enkelt ta oss dit. Och då ska vi springa upp här vid Buttergud. Butterhillvägen, som det kallas så vackert. Spring, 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 spring. Spring, spring. Här traskar du omkring, Scott Buttergud. Jag har uppdrag att göra här, det är ju oerhört tydligt. Okej, då ska vi springa hit. Hej Cody. What are you doing? Hi baby. Nu är han här och ska hjälpa mig och ta mig till skymningstemplet. Jo, då ska vi se. Då ska vi rida ner här. Och vi ska rida ner på de här stenarna. Och vi ska upp. Och vi ska upp. Och vi ska upp. Och så rider vi upp på lilla stigen här. Ta-da! Det här är då skymningstemplet. Då står det skymningstemplet nere vid kartan. Och så är den nu ikryssad. Var jag är någonstans. Coolt va? Jag tycker att det är ganska häftigt. Det finns ju fler. Björnudden ligger här nedanför till exempel. Där är Björnudden faktiskt. När vi ändå håller på, jag kan väl visa hur man kommer dit också. Jag menar, nu ska vi inte vara diskreta. Kan jag inte dö här? Ja, ah, men fantastiskt. Alltså, vattnet är så fint. Vem vill inte bada här? Gud vad sugen jag blev på att bada. Gud vad härligt det hade varit. Okej, nu ska vi se. Vi ska till Björnudden. Det är det där alltså. Då tar man den här lilla vägen här. Vi kommer faktiskt hitta en till gömd plats här. Alltså, titta på det här! Du skämtar! Alltså... Oh my sweet Jesus! Okej, först och främst. Vi ska ner till en grotta som är här. Piratgrottan kallas den. Tada! Jag tror att det också var en plats... Den är redan låst upp tydligen. Men det är en grotta där i alla fall. Men vi ska ju som sagt över till Björnudden här. Och då ska vi se. Då tar man den här punkten här. Vi ska ditåt. Frågan är om jag ska hoppa eller om jag ska... vi kör bara. Hopp! Kom igen. Ja. Ja, och nu är vi på Björnudden. Till exempel. Och så öppnar vi här då. Ja. Familjen Buttergood förstörde den här vackra udden när de letade efter olja. GED köpte sedan marken och fortsatte prospekteringen. Numera är marken kraftigt förgiftad och obrukbar. Så det här var ju också en då gömd plats. Man kan till och med hitta en pant här. Vilket för mig vidare till nästa punkt. Det här med att samla på saker, hörrni. Här har vi två exempel. Fantastiskt. På Jovik så finns det ju både pant... Det finns blommor och det finns såna här. Det här är ett av Catherines minnen. De hittar du också i journalen. Och den här till exempel är minnesfragment som hör till ett uppdrag. Där har du till exempel historiebiblioteket och där kan du hitta Catherine Holbrooks. Det här är alltså Catherines dagboksanteckningar. Och jag vet att man kanske inte tycker om att läsa så mycket, I get it. Men det är ändå sjukt intressant att scrolla igenom det här och få veta lite bakgrund liksom. Och nu ska vi se vem det är som har skrivit det här. Ja, precis. Elizabeth Sunbeams dagbok som hon har skrivit. Och det är coolt. Alltså det är coolt, tycker jag. Nu ska vi se. Det var där jag träffade henne för första gången i stallet. Hon pratade med mitt sto, Calliope. Min första häst sen Concord. Calliope, det envisa fölet som bara hade orsakat problem sedan Herman presenterade henne för mig. Så att Concord till exempel. Elizabeth. Elisabeths första häst hette Concord. Är inte det lite suspicious? Eller vad tycker du?
Så att, ja, sådana där saker är ju otroligt intressant tycker jag i alla fall. Att få veta lite mera backstory. Jag tror att det glöms bort lite grann eftersom det inte är... Jag vet inte. Det blir lite dolt. Ja, titta, till mina. Nej, oj, nu glömde jag ju klicka på det också. Men de här sakerna kan man ju också göra. De ligger ju liksom och väntar på en lite grann. Och detsamma med pant och blommor. Det kan du ju samla tills du kräks. Det finns ju överallt. Och för de som tycker om att samla på saker så är ju det ganska perfekt. Man lär sig efter ett tag vart sakerna finns. Så då är det ju bara att plocka på sig både burkar och blommor och grejer. För de sakerna kan du ju faktiskt använda. Panten till exempel använder du ju hos Big Bonnie. Där du kan köpa utrustning och kläder. Och vad heter det? XP till hästen. En gång om dagen bara, tyvärr. Blommorna kan du byta in hos Fara. Till exempel. Så att det finns ju liksom grejer att göra med sakerna som man samlar. Det finns ju, det är klart att det finns väl en gräns för det också. Men jag tror att den gränsen är ganska långt bort för många spelare. Outfits. Outfits, outfits, outfits. Här är ju också en nyckelsak till det här med att fotografera. Du kan ju skapa så mycket. Du kan skapa så många olika typer av outfits. Du kan skapa en hel stil, alltså en helt ny garderob av grejer. Och det tycker jag är jätteroligt. Det ser coolt ut liksom. Man kan ändra både braxer och galaxer och bara hitta sin stil liksom. Jag tycker att det är jättecoolt att man kan fippla runt så mycket med allting som vi har. Jag tycker verkligen att det är en stor grej liksom. Just det här var inte så himla bra kombo, men så jag tänker att jag byter tillbaka till det jag hade. Fast den här tröjan var nice. Vilken tröja hade jag? Den där. Ja, den var lite mer nice. Så att du kan ju göra hur mycket som helst. Och det gäller ju för hästarna också. Dessutom, nu när vi har den globala butiken, alltså har ni sett något vackrare? Det här är ju hur bra som helst. Här kan du liksom scrolla mellan, här kan du ju prova outfits. Och se om du gillar det. Alltså det i min lilla värld, alltså det är fantastiskt. Här kan du ju liksom testa en hel outfit både för dig och för hästen och se hur det matchar liksom. Och om det matchar så ka-ching ka-ching så köper du en ny outfit. Alltså hur häftigt är inte det egentligen? Jag blev till mig. Det finns ju hur många kombinationer som helst. Det är bara att go crazy. Ska man inte råka köpa någonting heller. Men ni förstår vad jag menar. Man kan ju göra nästan vad man vill. För det finns hur mycket som helst att göra. Nej men hörni, det var allting jag hade. Men jag hoppas att det här kunde ge dig några idéer i alla fall. Jag vet att det är svårt att hålla humöret uppe ibland. Att det är svårt att hålla motivationen till att spela. Så att jag hoppas att det här kan vara en liten hjälpreda för dig som vill hitta tips på vad du kan hitta på helt enkelt. Och utöver det jag nämnde här nu. Att umgås med sina vänner, sin klubb och de man tycker om. Det är ju en av de största anledningarna till att fortsätta spela. Ha det jättebra så länge, så hörs vi. Hej då!